Välkomna till den här filmen om imperativ på tyska. Och det vi också kallar uppmaningsform. Det här är den andra filmen och där vi ska titta på några verb där vi faktiskt inte bara kan ta stammen. Men först lite om imperativ. Det är ju sjung inte eller gör det till exempel. En ren uppmaning eller befallning. Då har vi ju, som vi tittade på i den första filmen, tre varianter. Det kan antingen vara till en person som vi är du med. Och det är ju den här första. Det kan också vara två personer eller mer som vi är du med, alltså kompisar. Men där vi säger ir. Precis som man hade sagt you på engelska. You guys there. Och så är det en person som vi måste vara lite mer. Det var den. Och en person vi måste vara lite artigare till, som vi säger zi. Herr Johansson, sind zi da till exempel. Och då fungerar imperativen så här. Sing nicht. Man tar stammen av verbet singen på den första. Och mach es. Så gör man enkelt när det är till en person. Är det två eller flera personer som vi är du med, säger vi singt. Vi lägger till ett T alltså. Macht. Vi lägger till ett T. Och är vi då, så vi måste ha den här artighetsformen. Då måste vi säga singen Sie nicht. Och så underförstått Herr Johansson. Machen Sie es. Frau Lindström till exempel. Okej, då har vi några exempel på verb där stammen måste ändras. Och då ser vi sju verb här och de hänger ihop så och de hänger ihop de två. Och då ser vi att alla de här verben har gemensamt att de har ett e med i stammen eller det som är mot vokalen i stammen. Här. Och det som ändras då, det är i när det är en person som vi är du med. Det vill säga den första formen. Då kommer det att heta, om man ska säga till någon, ge mig. Gip. I ett blir ett i. Hilf. Och sprich. Vergiss. Och nim. Och sen på de sista två så blir det zi. Och lis. Skillnaden är alltså att i de första fem där blir det ett i. Här. Och i de sista två blir det i. I. Varför blir det det då? Vi tittar. Jo. Vi får helt enkelt jämföra med presens. För den här do-imperativformen, den hänger precis ihop med presens. Och då ser vi, om man skulle säga ich gebe, men du gibst. Då har vi den här formen, va? Och er si gibt. Alltså, de formerna när presens ändras från e till i presens, då ska det göra det i imperativformen för du också. Och då blir det likadant på de här. Du hilfst, är det si hilft, då vet vi att då ska imperativformen också vara sån. Och längst ner blir det ju du siehst. Och är det si zit. Där och där. Och då ska också imperativformen se ut som zi. Som vi har här. Och lis. Och det är alltså starka verb i presens. Vars stam innehåller ett i. Och där. Do-er-formen antingen blir i
som är den första verben. Eller i do och eres si. Och det är ju de undre verben här det gäller. Men tänk på att det här gäller bara när det handlar om den här do-personen. Om det är två personer som vi är do med, alltså en ir-form. Eller om det är en artig person där vi ska säga geben Sie, helfen Sie mir, sprechen Sie till exempel. Då blir det inte den här förändringen, utan då är det helt regelbundet. Och om vi ska sluta med några undantag som inte riktigt följer den här huvudregeln, då skulle vi kunna titta på verben sein, vara, och öffnen, som ju betyder öppna. Och om man ska säga det till en, alltså var snäll, då blir det sei nett. Om det är till en person. Är det två personer, alltså två kompisar som vi känner, då blir det seid. Och den känner vi igen från presens, den är alltså likadan. Och sie. Seien sie nett till exempel. Och när det gäller öffnen, då blir de här helt vanliga. Ja, vi kan börja med här förresten. Då blir det öffn, och så långt stämmer det ju. Men sen måste de helt enkelt lägga till ett e, det är mer av uttalsmässiga skäl. Öffne. Och här blir det ju förstås öffnet, om det är till två personer. Och här helt enligt den vanliga. Öffnen Sie bitte. Och därmed var den här andra filmen om tysk imperativ slut. Lycka till!